Lekstuga, planekonomi låter det som. Jag tycker att Vattenfall ska hålla på med helt andra saker. Och, ja, rent spontant så känner man väl att det är dags att byta ut både ledning och styrelse. Sluta upp med den här lekstugan och se till att vi får låga priser. Bidra till det. Det är något som är helt totalt galet. I ett pressmeddelande så kommenterar Vattenfalls vd Anna Borg och säger att man ser stora affärsmöjligheter i att driva på omställningen till en fossilfri framtid. Ja, alltså Jag tycker att de har missförstått sitt uppdrag. Men samma Anna Borg tror ju också att det finns en chans att nå 15 målet, fast den globala temperaturen redan stigit med 1,2 grader. Så att, Hur har hon de tänkt det? Då? Ja, bland annat så ska man ställa krav på underleverantörer att använda en viss mängd fossilfritt stål från 2030. Är det här något som ett statligt energibolag ska ägna sig åt? egentligen? Jag har redan svarat på den frågan. Absolut inte. Jag tycker att man ska se till att vi i Sverige har ett fungerande elsystem och tänka lite själva. och Det är helt tokigt att man gick med på att stänga ner kärnkraften. Och Det fanns ju så många signaler. Man kunde lyssna på Svenska kraftnät till exempel. så att, Nu var det inte Anna Borg som satt där då men det verkar som att hon gör mest vad hon blir tillsagd så att det hade nog inte hjälpt om hon eh, satt på sin post då eller inte. Men det här ska ju träda i kraft först 2030, är inte det rätt bra då att man skjuter fram det här ett par år så att det är, inte först, det är först 2030, tänker jag. Så som världen ser ut idag så vet vi faktiskt inte hur den kommer att se ut 2030. Så att det är bara att lägga ner de här. Vi har helt andra utmaningar framför oss. Så att vi har pratat mycket om det här med klimatet, och scenarier, och IPCC och alltihop. Jag skulle vilja råda Vattenfall att läsa på lite och hålla sig borta från de här allt vad de heter med olika organisationerna som försöker styra och bestämma vad vi ska göra i Sverige. Det, här att man, det är ju Vattenfalls ledningsgrupp som har tagit det här beslutet. Och att, att svenska folket, det är ett statligt bolag, att man får reda på det i ett pressmeddelande. Vad, vad tänker du kring det? Byt ut styrelse och ledning, det är vad jag tänker. Mm. Och Vattenfall framöver, hur, hur tycker du då att Vattenfall bör drivas? Jag tycker att man måste se över ägardirektivet ordentligt. Och jag tycker att bolaget själva ser över avkastningskravet. Och man måste anpassa. Och jag tycker att om det nu är så... Alltså det, är en, det är en ganska lång diskussion på något sätt. men och Den tar utgångspunkt i att Först och främst så måste ju marknaden fungera. så att Vi måste verkligen se över den marknad vi har skapat. Och sen så får vi då diskutera Vattenfalls roll i marknaden, hur den bör fungera. för Den har gått överstyr, eh, givet då hur våra grannländer har hanterat sitt energisystem. Och då kommer vi till det här med det exportpriserna. att Vi har den här smittoeffekten och att den sista producerade eh, som vi betalar, inte sätts i Sverige. Och då när, när priserna är så höga som de är i till exempel då Tyskland så, så blir smittoeffekten väldigt hög. Och det är onödigt. Och Polen, som jag nämnde, ett annat inslag. När vi hade 6 kronor i Sverige, så hade de 1,80. Um, så att det, det är många saker man måste se över. Men uh, kort, kortfattat, uh, ledningen kan inte sitta kvar? Jag tycker inte det. Alltså, om man tror att vi kommer att kunna nå... att man jobbar för att vi ska nå 1,5-gradersmålet, som är scenario SSP 1,1,9 som innebär att vi ska halvera utsläppen till hälften idag och 2037 så ska det ner med ytterligare hälften. Alltså då är man helt ute och cyklar. Så att, ja, jag, jag tycker liksom att är man så jäkla dåligt insatt i sakfrågan och bara håller på och lyssnar på John Kerry och de här lite fräcka typerna då tycker jag inte man kan vara chef för ett stort statligt energibolag. Det är lite mer seriöst än så.